Så Joel, vart är vi på väg? Vi är på väg till Arlanda flygplats. Och vad ska vi göra där? Vi ska vara med och demonstrera, eventuellt blockera för en liten ukrainsk tant som heter Ghana, som ska bli utvisad från Sverige. Hon har ingen familj. Vart ska vi nu? Då. Mot femman. Ja, men det går ju att parkera här borta. Avgående. Ja, jag ska väl nörs parkera på. Ja. Då får man köra runt. Jo. Hon har ingen familj. Eller hennes familj är här i Sverige. Yes. Och hon är civil, har demens. Ja. Hon kommer bli utvisad till Ukraina. Hon kan inte klara sig själv och har ingen familj där. Därför ska vi vara här på Arlanda och säga ifrån. Yes.